God morgon. Klockan är 11.15. Det är måndag den 30 januari. Jag har vloggat några av de senaste dagarna, men jag vet inte om jag har lagt upp någon vlogg från det. För jag kände under tiden jag vloggade att det blev så konstigt. Det blev lite vloggat, det blev osammanhängande. Men jag ska sätta mig ikväll och se om det ändå blir en vlogg. Men mamma har som sagt varit här, och när mamma är här så hjälper hon mig med diverse saker som jag inte kan. Vi har bytt gardinstänger i alla rum, och jag har bytt gardiner i vardagsrummet och köket, ska visa lite senare. Och vi har satt upp en spegel. Hur länge har jag pratat om den här spegeln? Länge, länge, länge. I can't get up alone. Too heavy on my own. The world is moving on. I'm still standing here. Kan vi prata om det här vädret real quick? Varför tog jag inga solglasögon? Jag har tjatat hela helgen om att det är vår till mamma och Sanna. Men det är inte vår, det är fortfarande vinter. Men hallå, let's be honest. Det är vår. Nu ska jag gå in. Nej, okej, vars? Jag vet inte riktigt var jag ska gå in. Inte här antar jag. Nästa. Jag ska på lunchmöte med Fredrika. Ja, där ska jag gå in. Jag ska möta henne om 5 minuter. Kan hända att hon är här redan. Sen så ska jag gå förbi på Splay och ta med min postbox. Och sen eventuellt ska jag också gå till, eller åka till Åhléns och köpa lite förvaringsgrejer till mitt skrivbord. Men vi får ta det sen. Nu hamnar jag på Splay. Tänkte att jag skulle ta med min postbox. Så himla fin, tack så jättemycket. Hon vill inte att jag ska se hennes andra video, så det ska jag inte göra, men tack så jättemycket. Så förstår ni hur mycket ord det här är? Tack så jättemycket. Och så himla fin kartong, var har ni hittat en sån här kartong ens? Jordgubb, sardavimer och granola. Gud, den här såg ju så jävla god ut. Skämtar du bara den här? Vart det gott? Alltså när någon känner mig, müsli och te. Jag såg inte din kamera. Jag sitter och pratar med dig själv. Cookies and cream. Alltså, känner ni mig? Är det trend? Det lät så jävla god. Men alltså, hur gullig. Men alltså, sluta, det tar ju aldrig slut. Men, vad är det? Den här luktar så jävla gott, jag har haft den här innan, men den är slut. Alltså, är det trend? Men alltså. Men alltså, lägg av. Alltså, det är det gulligaste jag varit med om. Kolla! Det är Tupac. Alltså, det här är ju helt sjukt. Men alltså, Annis, det här är den sjukaste. Alltså, hur gullig får man vara? Och det känns verkligen så här, som att du känner mig. Det känns som att det här är ett care package från någon av mina kompisar. Alltså, det är så fint. Alltså, det är sånt här som gör att, alltså, jag blir så rörd. Alltså, det gör mig så varm i hjärtat. Bara att jag vet att ni tar er tid och ni lägger. Alltså, jag är så glad. Tack så jättemycket. Det betyder så sjukt. Alltså, jag har lite brev här också, men de här kommer jag öppna när jag kommer hem, för att brev
har jag en tendens att gråta när jag läser. Och jag höll på att börja gråta när jag läser det här från Annis. Så att jag tänker att jag ska ta hem breven och läsa dem hemma. Så jag gör det hemma. Jag ska packa om allt det här och lägga in på sig. Men jag lovar att jag läser dem senare idag. Jag älskar det. Vad gör Jakob? Vad han gör? Exakt just nu? Är han i mamma? Ja. Eller nu är han i Köpenhamn och jobbar. De är jättekära. Va? De är jättekära. Fy fan vad vidrigt. Usch. Usch. Visst. Hata sådana personer som hittar sin kärlek. Ja, eller hur? Ja. Framförallt när jag inte har någon kärlek. Man bara, vi måste vara synkade. Han kan inte vara kär, men jag är inte kär. Det är osynkat. Vad sa du? Har du Tinder? Ja. Men jag hatar Tinder. Jag kan hjälpa dig. Ja, men man blir ju årets mest utseendefixerade människa när man har Tinder. Man sitter och bara, ah, du är snygg men inte tillräckligt. Alltså du vet, förstår du, för man dömer ju bara folk efter utseende på Tinder. Nej. Och då blir, ja, vad dömer man efter då? Text. Fast vem har en rolig bio på Tinder? Ingen. Det är så här, ja. Oh, jag är en 80 lång. Man bara, ja. Jag skulle ta på örat och bara sminket, jag bara, let's go. Har du Tinder, Sara? Ja. Ja, men visst blev man väldigt utseendefixerad på Tinder? Bra svar. Ja, hon sa inte nej. Nej, hon sa... Hon sa ja. Hennes energi säger ja. Sara, visst blir man utseendefixerad på Tinder? Ja, jag hatar att man blir det. Ja, visst blir man det. Man bara, okej. Okay. För man har ju swipat vänster på så många man inte skulle så här dissa om man såg på krogen typ. Alltså jag brukar swipa vänster på folk som jag tycker är för snygga. Ja, men det är så jävla dumt. Alltså det gör man ju inte. Jag gör det. Det är jättekonstigt. För jag är så här... Typ när man har, när man såhär, såhär, enligt norm är snygg, ja, på ett visst sätt, då utgår jag ifrån att man enligt norm då håller sig till någon som är på samma nivå som man själv. Nej. Nej, det är konstigt. Sara, du måste bara swipa av höger. Superlika de som är för jag läser snygga. Jättemycket beskrivningar. Jag tycker beskrivningar är jätteviktiga. Du kan swipa höger. Kan jag swipa höger? Alltså om jag tycker någon har en rolig beskrivning, ja, och den kanske inte är någon jag i första hand hade typ gått fram till på krogen, så hade jag ändå sagt på höger för att jag tycker att det är rolig. Ja. If you know what I mean. I know. I'm not a... Vad skulle jag skriva? I'm not a... Oh. Jag vet inte vad jag bara skriva. Jag ska köra för ett nej. Hello, thank you for contacting me. I'm not a hoe. Den första. Hi, I'm not a hoe. I'm Let's flattered. Continue. I'm flattered. I would love to work with you. I'm flattered, but I'm not a hoe. And I will always love you. Så tystnaden som uppstår bara. Ja. Klockan är kvart över fyra. Is anyone shocked that Tonya is still at the office? No, probably not. Probably not. Jag hade tänkt åka till Åhléns och köpa såna emoji-lådor, du vet. Emoji-lådor? Nej. Andrea! Mudgy. Mudgy? Mudgy, det är såna plastlådor. Nej, men, jo, ni vet. Om ni undrar vad folk gör på Splay, så jobbar de. Inte jag. Jag har varit här i 5 timmar. 4 timmar. 4,5 timmar. Har jag gjort någonting vettigt? Nej. Jag har svarat på ett mail. That's all I've been doing. Oh. Borde jag börja fara härifrån? Ja. Ah. Så har du gjort dope as braids. Kolla på Tina. Jag hade bara en tops. Så. De är två, men jag ska sätta dem i 2 topsen när jag kommer hem. She's the best. Ska åka till Åhléns sen. Och till Åhléns, eller till Klasses. För jag måste köpa packning. För min kran hemma läcker. Men det här är verkligen on the real vad jag gör hos Play. Jag bara kommer hit och tramsar och beter mig som ett barn. Och åker. Oh God. Vill ni se vad klockan är? Okej, 1, 2, 3, 17:48. Jag kom hit vid 2. Nu har jag sagt hej då till Sara. Och nu ska jag in på Clas Ohlson och köpa packning. Fick frågan på Splay. Fast nu ska man gå in på Clas Ohlson och köpa packning och sen åka hem och fixa det. Ja, det är förhoppningen. Jag har aldrig bytt en packning
förut i hela mitt liv. Men jag tänker att Google will help me. Hamnade på H&M Home också. Köpte 2 jättefina kuddfodral. Och nu kanske ni tänker så här, girl, hur många kuddfodral behöver en människa? Många. Jag har en stor soffa, det behövs mycket kuddfodral. Så jag tänker att jag ska åka till IKEA kanske på torsdag. Ska ni få följa med till IKEA? Vill ni det? Jag vill köpa en orange filt i min soffa. Och lite orangea kuddfodral. Och kanske lila. Vi får se. Vi får se vad IKEA har i budet. Nu sitter jag i min soffa och jag har bytt i min nya tröja. Jag älskar den. Och jag har precis öppnat alla era brev. Och återigen så är det så svårt för mig att ta på att ni tar er tiden och rita jättefina teckningar. Och att ni skriver så himla himla fina. Men alltså, bara att jag vet att någon har suttit ut och gjort teckningen. Och kolla den här fina teckningen. Och den här, vissa brev ska jag inte läsa upp i vloggen, så jag tänker att idag så läser jag inte upp några brev. Jag fick också det här jättefina brevet från Nadja. Och det gör mig så jävla glad att många skriver att ni inspireras av mig och att ni känner förtroende för mig och att ni får energi av mina videos, och det gör mig så jävla glad. Varje dag jag känner att jag kanske är oinspirerad eller inte har någon motivation, så tänker jag på de här orden som jag har läst i brev från er. Det är jättesvårt att förklara. Jag kommer aldrig kunna förklara exakt hur mycket det värmer hjärtat. Jag vill bara säga ett stort, enormt tack till alla er som tar er tiden. Inte bara skriva brev, men att ni kommenterar och att ni följer mig på sociala medier och att ni är med på min resa. Och på det här, att vi gör det här tillsammans. Det gör mig så jävla glad. Så tack till alla som tar er tiden, verkligen. Så tack till dig som bara tittar. Även om du aldrig har kommenterat på en enda video, så är du nog med på resan. Och det gör mig så jävla glad. Look at that, your girl. Första avsnittet av Studio Paradise är nu live och jag ska kolla på det. Det här avsnittet spelade vi in i torsdags och det är ett inför Paradise Hotel. Där vi tar tempen på alla deltagare. Vi träffar alla deltagare under 30 minuter. Och vi har en next-knapp, så om vi tycker någon är tråkig så får vi trycka ut dem ur studion. Vi hade så jävla kul att spela in det här avsnittet och jag tror så mycket på den här säsongen. Jag tror verkligen att det kommer bli fire. Om ni följer mig på Snapchat så har ni hört mig prata om det här, men jag tror verkligen på den här säsongen och jag har redan favoriter. Jag kollade på de första 4 avsnitten igår och jag tror verkligen, verkligen på den här säsongen. Det ska bli så jävla kul att se hur det utvecklas, och jag är bara taggad på att titta på hur det här blev också. För det här var ett så sjukt kul koncept, det gjorde vi inte förra säsongen. Nu är vi tillbaka igen, och den här gången med specialavsnitt av Studio Paradise inför Paradise Hotel, där vi kommer få träffa alla deltagare. Välkomna till Studio Paradise. Nu kör vi! Jag kommer länka till avsnittet i min beskrivning. Det finns i Viafree-appen och på viafree.se. Det är bra, är ni taggade? Jag är sjukt taggad. Nu är klockan 23.52 och jag ska sätta mig och redigera. Men jag ska bara visa er vad jag köpte, som ska stå på mitt skrivbord. En mochi-låda. Du vet, en sån här akryllåda som jag tänkte att jag ska ha liquid lipsticks i, som ska stå på. Jag vet inte riktigt var den ska få plats, om jag ska vara helt ärlig. Jag tänkte att eventuellt jag ska sätta upp hyllor på den här väggen så jag kan ha lådor här på. Jag tror att det kan bli fint. För det som är riktiga ride or die, som har följt mig ända sedan jag bodde på Sveagatan i min första lägenhet, jag bodde med Jenny, så vet ni att jag hade ett sminkbord. Och på sidan så hade jag hyllor. Jag tror att det skulle bli jävligt fint. Men jag tänker att så länge så kanske den här bara... Nu har jag den här stora spegeln. Får flytta på den så länge. Det ryms och står... Oh yes, det ryms och står under spegeln. Boom! Okej! Det ryms och står under spegeln. All right, we are good, we good. Jag tänker att det kanske får stå i hörnet där. Och sen får min spegel stå... Jag får ändra om det imorgon. Men kanske att spegeln inte behöver stå framme när jag inte använder den. För imorgon så tänkte jag att jag ska gå igenom min lipstick drawer. Jag tänkte att jag ska inte göra det ikväll för jag vill redigera en vlogg, så ni får en vlogg imorgon. Men så här ser min läppstiftslåda ut. Jag måste verkligen gå igenom den. Jag har kollat klart på Studio Paradise-avsnittet också. Och pratat lite på FaceTime och beställt lite kläder. Och jag tänkte att imorgon ska jag också gå igenom min garderob. Jag ska sälja lite grejer på Tradera. Jag vet inte om jag sa det i morse, kanske det.
Och jag är jättenöjd med Studio Paradise-avsnittet. Jag kommer som sagt länka det i min beskrivning. Men det kändes mycket mer spontant. Det kändes mycket mer som att jag var mig själv i programmet. Och det kändes väldigt... Men det kändes väldigt äkta, ärligt, roligt. Framförallt, vi hade så jävla kul. Jag tycker att det syns i programmet. Och om ni har sett det får ni jättegärna lämna en kommentar och se vad ni tyckte. För det betyder jättemycket för mig att ni kommer med feedback. Och just det, den här spegeln som jag visade er i morse. Nu sitter den på väggen och lyser. Så här ser det ut. Bam! Det är lite stökigt här på mitt skrivbord. Men jag är så jävla nöjd. Det är en väldigt typical beauty guru mirror. Men den är stor, den är perfekt för... Ja, men för att sminka sig på kvällen. Den är perfekt. Så jag älskar storleken på den, jag älskar belysningen. Och sminkspeglar har också gjort om sina speglar. Så nu blir inte lamporna varma. Den här spegeln som jag har här blir varm. Och om ni undrar varför jag har en till spegel där. Så är det för att jag ska... Det är för att de här lamporna blir som sagt varma. Så på den här modellen jag har här så blir de varma. På den där blir de inte det. Så jag ska byta ut de två. Och sen ställa in den gamla spegeln i min klädkammare. Men alla speglarna är från sminkspegel.se. Men den där heter Naomi, den modellen, och den här heter Claudia. Men ja, det bara gå in på sminkspegel.se om ni vill titta på dem. Men jag kan länka den i beskrivningen också om ni skulle glömma bort eller vill ha en direktlänk. Nu ska jag som sagt redigera en vlogg och förhoppningsvis inte sitta upp hela natten. Men we'll see. Jag tänker i alla fall att jag ska avsluta den här vloggen nu. Jag hoppas att ni tycker att det var kul. Och jag ska absolut bli bättre på att lägga upp fler vloggar. Och vet ni vad jag ska göra i helgen? Jag ska åka till Göteborg! Oh my lord, take it easy darling, take it easy. Vi ska åka till Göteborg i helgen, jag och ett gäng från Splay, för att vi ska supporta Klara. Och det vet du, i Melodifestivalen på lördag. Så vi kommer till Göteborg och det ska bli så jävla kul. Jag har inte varit i Göteborg på jättelänge, så det känns så jävla kul. Nu ska jag sätta mig och redigera. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det får ni jättegärna trycka på tummen upp. That's it for this video. I hope you guys liked it, and until I make another one, you guys take care. Peace out.